Ja, kom ni på någonting över rasten om ifall det går att lägga in de här raderna med de här transaktionstiderna i den ordning som de står? Det kan ju vara en ledtråd om man tittar liksom på kolumnen inlagd och vad den heter för någonting. För där är det ju meningen att där ska det stå, och om man inte direkt har gjort fel här så står det ju vilken dag la jag in den här raden, 7 april, 24 maj, 2 juli och sen kommer 1 mars här. Det står ju här att den här raden är inlagd 1 mars och då kan den ju inte vara inlagd sist utan den måste vara inlagd först. Så att här så i en transaktionstid är vad det faktiskt står i databasen, vad man har lagt in i databasen och när man gjorde det, så kan man se att nej, det där går inte. Om vi gör på samma sätt som vi gjorde med en giltighetstid och tittar på operationer här. Om man vill lägga till en person med ett nytt med telefonen, om man vill ta bort en person eller man vill ändra ett telefon. Det man får komma ihåg nu, det är att de här datorna som faktiskt står här, de får man aldrig ändra på. För att vi ska ha kvar alla gamla versioner av det som stod i databasen med inlagt och eventuellt när det slutade gälla. Så att ska man göra en ändring eller radera en rad, ja, då handlar det om att sätta ett slutdatum, en borttagning, och i fall av ändringen så lägga till en ny rad. Så att ska jag, om vi börjar på att lägga in en ny rad, ja, då får jag lägga in en ny rad här med aktuellt datum som inlagd och sen nu på borttagning. Ska jag ta bort en rad, ja, då sätter jag bara ett slutdatum där på borttagen. Så blir raden en historisk rad och det finns ingen aktuell. Och ska jag göra en ändring, då är det ju som så att det blir att ta bort den gamla raden genom att markera den som föråldrad och lägga in en helt ny. Och då spelar det ju ingen roll om man har upptäckt en ändring ute i verkligheten eller ett fel ute i verkligheten. Att Stina har ju inte det. Stina har bytt telefonnummer till ett annat. Eller om det var så att man såg att nej, det stod ju fel i databasen. För i inget av fallen så får man ändra i datat som redan är där. Utan det är bara att skapa nya radversioner hela tiden. Okay. Om vi nu har tidsdimensionen giltighetstid som beskriver verkligheten och tidsdimensionen transaktionstid som beskriver databasen. Så det vi vill göra nu är att kombinera dem så att vi har det man kallar en bitemporal databas. En som har både giltighetstid och transaktionstid. Jag vill alltså både lagra vad som gällde ute i världen vid olika tidpunkter och vad databasen trodde om det. Så då behöver vi göra ännu en ny tabell. Och det är kanske inte omöjligt att gissa sig till att vi kommer att ha 4 tidskolumner här. Jag skriver alltså bi temporal databas. Både
fredstid och så att giltighetstid och transaktionstid, typ om det här är mars och så har vi mars där och så har vi april där, så den där punkten i det här tvådimensionella planet här beskriver hur trodde databasen i mars att det såg ut i världen i mars. Den här punkten då beskriver hur trodde databasen i april att det såg ut i världen i mars. Och vi gör en tabell. Vi har fortfarande grundkolumner med själva datat, nummer, namn och telefon. Och så tar vi giltighetstiden ut i världen. Gäller från och gäller till. Och sen transaktionstiden. När la vi faktiskt in det här i databasen? Inline. Och när tog vi bort den? Och sen ska det inträffa lite händelser här också som vi beskriver. Och den första händelsen är att 7 april och igen, vi använder datum nu för att det ska bli lite rätt lätt att skriva, men på riktigt vill man kanske hellre ha timestamp med ett klockslag också. Olle får telefon och vi lägger in det i databasen också. Samma dag så blir det lätt. Sen ska vi ha händelse nummer 2 här som inträffar 24 maj. Och den dagen får Olle nytt telefonnummer. Däremot så lägger vi inte in det i databasen, vi glömmer bort det eller vi har semester eller någonting. Så att det nästa sak som händer, punkt 3 då, det är 30 maj. Då får vi till sist tid att lägga in Olles nya telefonnummer i databasen. Dessa saker ska vi göra. Och vi börjar med 7 april, Olles nya telefon. Ja, då lägger vi in det i databasen. Nummer 1, och Olle hade då från början 17.44.33 i telefon. Och nu är det alltså 7 april vi sitter och skriver in här. Och, ja, det var ju 7 april. Idag alltså, tänker vi oss, som han fick sitt telefonnummer och det gäller tills vidare, jag skriver nu. Och när la vi in den här raden i databasen? Jo, det var ju 7 april. Och borttagen, nej det är den inte än, så jag skriver tills vidare. Så nu står i databasen att Olle har det här telefonnumret. Jag har haft det sedan 7 april. Sen händer ingenting i resten av april och inget för den 24 maj. Och vad skriver databasen 24 maj? Ja, ingenting. Vi gör ju inga ändringar i databasen. Olle har fått sin telefon, men det är ingenting som syns i databasen. För den 30 maj. Och nu då? Så ska vi alltså ändra Olles telefonnummer. Hade det varit snapshot-databasen, ja, då är det bara update, ändra telefonnumret så är det klart. Men här måste vi dels behålla det gamla
värdet och vi måste lägga in det nya. Så att till att börja med, så ska vi se om vi får till det här. Den här noteringen om att Olle hade det här gamla telefonnumret på 7 april. Ja, nu ska det ju stå till 24 maj. Men kom ihåg, vi får inte ändra någonting när vi har en transaktionstid. Utan från 7 april och tills vidare så trodde vi det här. Så det måste vara kvar. Det vi gör är att vi stänger den här transaktionstidsrarversionen. Att nu, 30 maj, när vi lägger in det här, så tar vi bort den där raden och lägger dit en ny version av den här raden. Vi har alltså ännu inte kommit in på Olles nya telefonnummer, utan det är bara noteringen om Olles gamla telefonnummer som dyker upp i en ny version. 17.44.33 från 7 april till, vad sa, 24 maj. Så att det står i databasen att det var från 7 april till 24 maj som Ola hade det här telefonnumret. Och från 30 maj och tills vidare så tror databasen nu att Olle hade det här gamla telefonnumret från 7 april till 24 maj. Och sen ska vi lägga in Olles nya rad. Olles nya telefonnummer. Och då blir det så att nummer 1, Olle har det nya telefonnumret 26088. Från 24 maj. Det var ju då han faktiskt fick det nya telefonnumret på riktigt. Och tills vidare, jag skriver nu där. Och detta la vi in 30 maj och det gäller tills vidare. Så det vi gjorde för att ändra Olles telefonnummer, det är alltså att först ta den gamla uppgiften, stänga den aktuella versionen av den, göra en ny version av den gamla uppgiften och sen lägga in den nya uppgiften. Det började bli krångligt. Nu kan man skära bort tidsdimensionen. Om jag skär bort transaktionstiden så kan man säga att jag projicerar ner punkterna här på den här linjen från planet. Så tar jag bort transaktionstiden och bara behåller de aktuella transaktionsraden, då får jag den här tabellen. Nej, fel. Inte den här tabellen, utan den tabellen. Då har jag tagit bort transaktionstiden, jag bara behåller aktuella radversionen. Och då ser jag ju att då har jag den här gamla giltighetstidsdatabasen där det står att Olle hade 17.44.33 från 7 april till 24 maj. Olle har telefonnummer 26088 från 24 maj och fram till nu. Och tar jag bort giltighetstiden också och då slänger jag de stängda radversionerna och behåller bara den som är aktuell, ja, då är det den raden som är kvar. Och det är ju vad som databasen nu tror gäller nu. Alltså Olle-raden i snapshot-tabellen. Så ungefär som vi har sett förut, skalar man bort tidsdimensionerna, vare sig det bara är en tidsdimension eller två stycken, ja, då får man ju snapshot-databasen som är så. Nu börjar det som sagt bli lite krångligt. Och det är svårt nog att ställa SQL-frågor. Men det kan man ju kanske lösa. Man får bara komma ihåg att ja, om vi är intresserade av aktuella rader, då ska det stå dels
null här och dels null där för att få aktuell rad. Vill man söka bakåt i tiden? Ja, är vi bara intresserade av vad som står i databasen, vad databasen tror just nu? Då behåller vi transaktionsrader som är aktuella. Slänger gamla transaktionsrader. Då har vi vad databasen nu tror om hur världen har sett ut. Och vill man ha mer komplicerade saker, att vad trodde databasen i den 14 maj om hur Olles telefonnummer såg ut 1 mars. Ja, då får man då kombinera ihop här med de här intervallen innan borttag och gäller förmodligen till och ställa rätt frågor. Och det är krångligt nog. Men det som är riktigt krångligt egentligen, det är nog att göra ändringar i databasen. För ni märkte väl hur besvärligt det var att göra, att ändra Olles telefonnummer som vi försökte göra. Att hålla reda på 3 stycken rader på en gång och vad som är tills vidare och aktuellt och inte aktuellt och sådär. Det blir väldigt besvärligt. Ska man göra det här på riktigt, då får man dölja det här bakom någon sorts lagrade procedurer eller tillämpningsprogram. Man kanske kan använda lite triggers och saker för att få hjälp. Men att någon dag när man har bråttom sätta sig med SQL-tolken och direkt skriva in det här och tro att det blir rätt, det är nog lite optimistiskt. Så att man behöver någon form av stöd här. Sen kan man som alternativ försöka göra någon variant på det här. Till exempel kan man dela upp det i flera tabeller, att jag har en tabell bara för de aktuella raderna. Alltså typ, jag har snapshot-tabellen. Och sen så har jag de historiska raderna, de numera stängda raderna, ligger i en annan tabell. Då blir ju väldigt enkelt att ställa frågor mot den aktuella databasen, för att då är det ju en vanlig snapshot-tabell. Däremot så blir det lite krångligare när man ska göra ändringar, för att då måste man hålla på att flytta saker mellan flera tabeller och det kan vara lite besvärligt. Sen blir det en del andra problem också, inte bara hur man ska ställa frågor. Ett problem som man har, det är ju nycklar. Nu funkar det ju uppenbarligen inte längre att ha nummer här som nyckel i den här bitemporala tabellen. Däremot om man lägger till gäller från och inland. Inte gäller till och borttagen, för att det räcker med gäller från om man inte har, om man ska inte ha det bättre. Och i det här fallet så behöver vi, eftersom vi har 2 tidsdimensioner, så behöver vi bägge de här gäller från. Så det går att lösa. Men det finns andra problem som blir ännu besvärligare. Och ett problem som man har är det här med referensintegritet. Och få databasen att upprätthålla det. Om jag lägger på den här bilden här, så kan ni se den. Ja. Där har vi ju en helt normal, vanlig databas. Vi har anställda som jobbar på avdelningen. Vi ser att anställd nummer 1, Svea, jobbar på avdelning 1. Och så tittar vi i avdelningstabellen och ser att nummer 1, ja, det är dataavdelning. Anställd nummer 2, Sten, jobbar på avdelning 3. Och så går vi och tittar i avdelningstabellen. Avdelning 3, ja, det är ekonomiavdelning. Och när man skapar den här databasen, då skriver man ju foreign key här, att jobbar på en foreign key som refererar till avdelning och kolumnnummer. Och då kommer databasen till att se till att, ja, om det nu står att Bengt jobbar på avdelning 1 här, då ska det också finnas en avdelning 1 här. Och vilka ändringar jag gör, ändrar nummer på avdelningen, lägger in nya anställda, tar bort avdelningen, ändrar jobbar på och så vidare. Då
ser databasen till att referensintegriteten upprätthålls alltid. Nu gör vi en temporal databas. Då får vi till att börja med anställd, en tidsdimension med ett par kolumner och avdelning, ja, den blir också temporal så att den får också ett par giltighetskolumner. Och vad ser vi nu då? Ja, nummer ett, Svea. Från 12 april till 1 maj så jobbade Svea på avdelning 1, dataavdelning. 1 maj så började Svea istället jobba på avdelning 3, ekonomiavdelningen, från 1 maj. Och 27 juni så verkar Svea ha slutat jobba på företaget överhuvudtaget, eller i alla fall på någon avdelning. Nummer 2, Sten, jobbar på avdelning 3, gjorde så från 12 april till 20 juni. Och nummer 3, Bengt, började jobba på avdelning 1, dataavdelningen, 1 maj och jobbar kvar där fortfarande. Och tittar vi avdelningstabellen, dataavdelningen grundades tydligen 1 mars och finns fortfarande kvar. Detsamma gäller städavdelningen, grundades 1 mars och fortfarande kvar. Och ekonomiavdelningen grundades 3 april, men sen la de tydligen ner ekonomiavdelningen 20 juni och det var väl då Sten fick sparken från företaget. Sten slutade jobba på ekonomiavdelningen 20 juli och då försvann också ekonomin. Ja, har vi några problem med dessa exempeldata när vi tittar på dem? Är det något som ser konstigt ut? Det ser ut som att Svea har jobbat på ekonomin fast det inte finns. Ja, Svea har jobbat från 1 maj till 27 juli på ekonomiavdelningen. Men ekonomiavdelningen försvann 20 juli. Så att här blev det lite besvärligt. Och det där är ju inte någonting som skulle fångas upp om man bara hade ett referensattribut som jobbar på till avdelning. För att det struntar ju fullständigt i alla tider. Och det är inte så lätt att lösa heller, för att jag kan inte bara göra kombinationer av nummer och gäller ifrån hela tiden. För om jag bara gör det, säger att ja, primärnyckel i tabellen avdelning, det är inte bara nummer utan det är nummer plus gäller ifrån. Ja, hur är det då med Bengt som jobbar på dataavdelningen? Han börjar inte jobba 1 mars som dataavdelningen skapar, utan Bengt började 1 maj. Ja, då blir det lite jobbigt här, för att man måste börja titta på hela intervallen. Och då blir referensintegritetsvillkoren mycket mer komplicerade. Det vill säga, om det står att jag jobbar på avdelning 3, så till att börja med så ska det här datumet när jag började jobba vara större än eller lika med det datum som avdelningen skapades. Det måste också vara mindre än eller lika med, beroende på lite hur man har gjort det, mindre än kan jag säga, gäller till. Och även gäller till här måste vara mindre än gäller till där. Det blir alltså ganska komplicerade villkor att ställa. Och det går med viss möda att göra det där. Jag kan inte göra det med vanlig referensintegritet, där foreign key references och det. Utan jag får göra någon sorts mer komplicerade villkor, kanske med triggers. Och det blir, när man har några stycken tabeller, så blir det rätt mycket att skriva och rätt rörigt att hålla reda på. Så att det vore så skönt om det fanns stöd i databasen. Om man bara kunde säga, ja, nu vill jag att den här tabellen, jag skriver create table as temporal eller någonting sånt. Nu gör det tyvärr inte det. Det finns i vissa databaser, man har faktiskt med
i den SQL-standard som kom 2011. SQL 2011 så har man stöd för det här. Men igen då, som vi har sagt många gånger, de olika databashanterarna har sin egen dialekt och sin egna finesser, och det är inte så att man har rakt av implementerat det som står i SQL-standarden, utan vissa databashanterare har en del stöd för temporala saker. Men ska man göra en generella lösning, ja, då är det här man får hålla på och göra alldeles själv. Men ni har i alla fall sett dels vad det här med tidig databas är för någonting, och hur man kan hantera det. Och så vet jag om att det är lite krångligt också. Därmed tänkte inte jag säga så mycket mer. Om ni har några frågor så kan jag svara på dem kanske, men i övrigt så är jag klar. Inga frågor, då får jag tacka för visat intresse. Så är vi klara för idag.